Hej. Men hej! Hej! Stämmer det att du heter Matilda Lindman? Ja. Välkommen hit. Tack. Till Idol Audition 2018. Vad gör du annars? Hur gammal är du? Jag är 17. Vad ska du sjunga för någonting? Det löser sig med Timbuktu. Oj, kul. Ska vi bara köra? Ja, kör på. Hon sa att det går 3 veckor över tiden. Jag tänkte det är bäst att hon överdriver. Vadå, de pillorna du tar var dag hjälper inte, de ska du och jag ha barn. Jag menar jag har gig och du har ditt blod. Det är väl bra med kids men nu blir det lite dumt. Men gynekologen säger att det finns risk och för psykologiska aspekter som tryck. Och fan vad lätt att vara efterklok. Ska det bli nytt liv för vi hade sex ihop. Jag menar jag kan inte ens planera en dag fram ett sånt ansvar kräver en fulländad. Det är långt ifrån nya och knappast du. Något att ångra någon dag, inget vackert slut. Ett snabbt beslut, eller du är inte säker. Bara ett år till så kanske tiden läker. Det ordnar sig, det gör det alltid. Jo, det löser sig. Så brukar allt bli, det kommer fixa sig till slut. Finns inget tvivel om fast nu känns skiten sur och flera mil. Bara för att du är så cool nu måste jag fråga. Har du kommit hit förberedd med mer än en låt? Ja. För där sjunger ju samma ton hela tiden och det är väldigt rytmiskt och det är bra. Ja. Ska jag bara känna något? Jag kör lite från någonting annat också. Yeah. You shout it out, but I can hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, ricochet. You take your aim, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Det är någonting på gång hos dig. Och ibland tänker vi så här, om det är någonting på gång så gör man det okänst kanske om man låter det komma in hela den här grejen nu. Redan nu. Nej, jag går faktiskt på det som han sa innan. Jag ser det här komma tillbaka och visa, ni hade rätt, nu jäklar, nu är jag tuff. Nu är jag en tuff tjej, jag är lyxförpackning liksom. Så att för mig får det bli ett nej hjärtat. Ja, då räckte inte mitt jag då. Men ja, det blir ett nej för mig med. Och hoppas du hänger med på vad vi... Ja. Vi kommer tillbaka. Lår. Tack ska du ha. Tack Matilda. Hej. Ha det bra. Detsamma.